Idag ska vi se på Princess V55 och mitt namn är Benny Martinsson. Välkomna ombord. Låt oss se på lite detaljer idag. Till exempel, jag står på en båtplattform, vi kan sänka ner i vattnet. Och man kan ha en båt, man kan bada här och så vidare. Här har vi då en stor lucka man kan öppna upp. Och här är då plats för en stor gummibåt, en Williams 325, 345, man nu önskar det. Låt oss gå upp i siffror och se på ytterligare mer detaljer i båten. Följ med här ska ni få se. Rent tekniskt nu då när man ska köra båten från och till hamn så är det ju, har ju då V50 en väldigt fin förarplats här ute. Man kan stå här och köra och se ut efter sidan. Man kan se akter samtidigt. Man har dörr här. Man kan öppna och gå i land när man lagt sig vid bryggan. Eller backa in så som vi är här vid hamnen och gå i land. Som fungerar väldigt, väldigt fint. Och här finns då bokpropeller både fram och bak. Och då har man ett system med hålfunktion. Man sätter fast båten helt enkelt i bryggan. Och det är fint. Och sen har vi då även ett räkneverk på kättingen här. Så man kan köra ut ankare framme. Man ser hur många meter man släpper ut. Och man har full kontroll när man backar in här. Fungerar väldigt fint när man ska gå till och från i hamn. Men låt oss titta lite längre fram i båten. Det är ett stort fint dörrparti här. Som man kan stänga till. Man får helt enkelt en stängd båt. Det är även persienner i alla fönster. Man kan sätta ner. Det är även persienner nere man kan stänga i hela salongen. Man mörklägger den. Men sen är det då en helt unik grej här. Man kan öppna den här och ta den upp. Man kan även då köra ner den här dörren. Då går den ner i framänden på motorrummet. Och då får man en helt öppen yta här när man är med sin familj här och ska äta. Som ni ser här, nu har fått en enormt stor öppning. Man kan även köra bak hela luckan i taket. Men nu kommer vi här ute, en stor plats att sitta med hela familjen. Och här finns det en tv man kan hissa upp. Och det ska jag visa er nu. Nu kommer tvn upp här och då har man ju då en väldigt fin plats. Här är ett stort, rejält bord här ute. Här kan sitta många. Här finns även så man kan lägga in en liten ifyllnadsbit och ryggstöd där. Så man får en stor U-soffa att sitta här och umgås med. Och det är väldigt trevligt då. Man har tv, man kan se på den, vara med familjen. Kan det vara bättre? Sen finns det ju även plats att sitta här inne samtidigt. Och det som är fint här är att här är en yta på hela dörken in i båten. Man har hela pentryt här. Här har man nära om man vill ha till exempel en dricka och äta och så. Och sen har man då, man lagar mat, man kan grilla här så man kan få kött, fisk så som man vill ha. Det är nära till hands när man ska äta. Väldigt trevligt. Så finns det även här stuvfack. Sen när vi går in i pentryt så kan vi väl säga som så här att det finns mycket lådor nere igenom där man kan stuva och ha mycket saker. Här finns även en kyl här inne. Du har diskmaskin på plats här. Ugn, mikro, 4 plattor, fläkt som suger ut. Du har en box till här. Och du har diskon där. Här har man en sopkorg. Här har vi då bestick man kan ha. Och man har även då givetvis inbyggt för allt porslin. Som ni ser här då. Och även då givet med prinsesskronan på sin plats. Sen man går lite längre fram i båten så ska man ju då ha fina glas. Och det är ju då prinsess original på dem också. Och sen ska man ha någonstans där man vill ha sina flaskor liggandes ner då. Och som ni ser här så är salongen väldigt luftig. Man kan då även då köra bak hela den här luckan så man får extremt luftig och öppen båt
Och man kan då stänga till dörrar, stänga igen båten, då får man en stängd båt. Ni ser en enorm lucka som öppnas här nu. Sen har man då även här så man kan få ett större bord här uppe också i sittbrunnen och i salongen. Så man då kan sitta runt och äta här. Man kan sitta ute och nu har man extremt luftigt och fint här. Och alla är på samma höjd. Man kan sitta ner. Nu när jag sätter mig ner här. Nu ser jag runt överallt vad som händer i hamnen. Och det är väldigt trevligt. Och man är i gemenskap här uppe. Man lagar mat och så. Men låt oss ta en titt på förarplatsen. Dubbla plottrar. Det är Volvo Penta Glas Cockpit. Vi har då all motorinstrumentering. Här finns ju allting. Och det är då två Volvo Penta D13 1000 hästkrafter styck. En tuffart på 31-32 knop. Båten väger ungefär 28-29 ton. Går fantastiskt tyst. Går fantastiskt fint i sjön. Både på låga farter och höga farter. Och här finns ju då med allting med ankarspel, bokpropellrar, joystick, reglage. Du har allting du kan tänka dig här i båten. Där det är defroster på frontrutorna som blåser upp luft för att ta bort all kondens. Och sen har vi även då en ruta som man kan köra ner bredvid mig här då. Och man kan då lätt stänga till här i taket om man vill. Det kan ju vara till och med så här att man har för mycket sol. Det kan vara skönt att få lite skugga. Eller om det skulle börja regna. Så är det väldigt trevligt att kunna stänga för allting. Eller att man har den lite öppen så att man får ventilation. Och nu är det öppet här. Det är väldigt trevligt och luftigt och fint. Och man har väldigt fin sikt ifrån förarplatsen. Man ser perfekt både ut och bakåt. Och man har givetvis backkameran man backar in den här. Man kan se akterut. Så att givetvis är det mycket vi kan prata om här när det gäller navigation och motorer och allting sådant. Men låt oss gå ner och titta där vi bor i båten. Där är 3 fantastiskt fina hytter ner i båten. 2 fina toaletter där det duschar och allting. Men låt oss ta och gå ner och titta där istället så ni får se hur det ser ut. Nu är vi i trappen. Här har vi då elcentralen. Här man bevakar allting i båten. Hur är det med batterierna? Hur är det med laddning? Hur är det med landström? Man startar generatorn, man får 220 volt. Man kan se hur det är i holdingtanken, vattentanken, batterikapacitet. Här finns allt man behöver se som skeppare ombord. Och lättillgängligt. Låt oss gå in i förpiken i båten och titta. Nu är vi inne i förpiken. Här är då en stor luftig förpik. Man kan gå upp på varje sida till kojen när man ska gå upp och sova. Här är persienner man kan dra ner här. Stor garderob, där det är lådor under, där det är 4 skåp uppe. Och här är då även spegel och lite sminkgrejer och kunna ha lite saker och ting här. Här är 2 kojor. Här är persienner. Här är även då skåp här uppe. De som bor här har en garderob där. Och en garderob här. Där det är läslampor som man kan ligga och läsa på kvällen. Här är persienner. Och en jättefin garderob här med. Och en spegel som man kan se hur vacker man är. Låt mig ta er med akterut till huvudhytten i båten. Volymen. Det är spegel hela vägen. De här stora rutorna. Persienner du kan dra ner. Fin belysning. Fint arbeten. Mycket lådor och skåp. Finns här överallt i båten. Och även då givetvis en spegel som man kan sitta på morgonen och göra sig snygg. Så är det mycket lådor överallt i båten. Här är även lådor under här. Där är skåp där. En fin soffa att sitta i. Och så man har då sjöutsikt ifrån sovrummet. En jättegarderob in här där man kan hänga sina kläder in. Man kan till exempel ha en fin prinsessskjorta med sig. Det får man ha om man åker prinsess. Så, och låt mig stänga här. Sen har vi tvn. Här ni kan se hur snyggt den är inbyggd med
Väldigt, väldigt fint här. Här bak har vi då klimatanläggning i båten. Så varje hytt har kyla eller värme vad man nu önskar. Vi kan även se fina snickerier och snyggt träarbete i båten. Och sen har man då nära in till toaletten och duschen där. Och sen finns det då givetvis i båten en tvättmaskin. En kombimaskin. Du kan både tvätta och torka i där. Det är precis som hemma i hemmet, huset du har. Här har vi då öppningen. Då har vi då en soldyna här. Där man kan fälla upp ryggarna med ett teakbord. Man har en soffa här. Och där är ankarbock framme. Där man har fändrar och linor. Men sen på varje sida fram på den här båten har man väldigt, väldigt bra möjlighet för att kunna stuva fändrar och linor där. Och även på andra sidan också. Sen är det väldigt trevligt att man kan gå från sida till sida här. Och framme har man även så man kan öppna upp här. Och här är då så man kan sätta på en sporslang. Man ska tvätta båten på då ankaret eller vad man nu vill göra här framme. Ja, sen här är då när man lägger sig med ankare så har man en kättingstopp som man lastar ner här för att ta av all belastning på spelet så att det inte tar stryk. Det är väldigt, väldigt fint med en sån kätting då här framme. Sen har vi då valt på den här båten har något vi kallar för Skandinavpulpet som man kan gå igenom här när man kör till en brygga eller någonting sådant. Sen är då båten utrustad med radar och GPS och strålkastare och allt som man nu önskar sig då. Och rutor uppe i takluckan som man även kan dra för med persienner då. Så man får ner. Sen finns det då givetvis däcksugning för toalettanken här i däcket. Man kan tömma den. Och det är en viktig grej. Sen kan man även täcka för hela frontrutan med ett svart nät. Man kan se lite grann ut men nästan ingenting in. Som då skyddar mot värme och insyn då. Då ska jag visa er här. Här har man en stuv som är standard i båten. Låt mig visa er. Då har man ner här, en stege ner och gott om plats där man kan ha sina kapeller så. Man kan också utrusta med en sängplats till för kro och toaletten nere. Och då blir det lite skåp och sådant. Det är extra utrustning. Låt oss nu ta en titt i maskinrummet som då sitter 2 Volvo Penta D13 på 1000 hästkrafter styck med rak axling då. Låt oss ta en titt ner. En fin steg att gå i. Lätt att ta sig ner. Nu är vi då nere i maskinrummet då mellan de här 2 Volvo Penta. Volvo Penta D13 1000 hästkrafter styck. Fantastisk maskiner. Gott om plats att gå på en fin dörk här. Och lätt att kolla och komma åt sjövattenfiltret. Man kan se så att det är rent och fint. Vi har även hela klimatanläggningen här så man får kyla eller värme. Där har vi elcentralen 220 volt. Vi har andra centraler bak efter 24 volt. Vi har ljuddämpare på motorerna. Vi har bränslesystem. Och bak där har vi en tekniskt rum då med generatorer och batteri. Och då har vi en stor brandsläckare där också. Så att det är ett fint maskinrum, lättåtkomligt, man ser allting i maskinrummet. Nu är vi i tekniska rummet. I babord sida bak, en lucka man går ner. Där vi har hela våran batteribank. Med alla batteri till alla startgrupper, förbrukning och så vidare i båten. Vi har även generatorerna ner här.